Jo, jag har ju Hampus här från Ramounts idag. Han var ju med och gjorde en sån här... gjorde en pulka som vi rustade upp. Ja, precis. Ja, med lite olika grejer. Har ni inte kollat den så kolla in den först ska ni få se. För det finns lite grejer här som jag återanvänt därifrån. Ja, det är det som är smart med det här faktiskt. Men nu har jag hållit på att ställa ordning en båt. Och då kommer jag till att säga, ja men nu behöver jag få lite grejer på den. Som man kan ha. Och då tänkte jag, kan ju du var ju med och valde ut lite grejer till mig här. Ja. Får du visa upp lite tänker jag. Ja. Nej, men hur du tänker. Det är som med RAM liksom, att man börjar det just som vi pratade om också då, just det här att ja, du behöver ju inte köpa nya delar hela tiden för att kunna fiska på båten eller ha den på isfiskepulkan, utan det som är smidigt är att man kan flytta med sig det. Det är det jag tycker är så bra med det här. För att jag menar, det kostar ju lite om man ska köpa allting till alla grejer hela tiden. Så är det. Så det är det som är bra tycker jag. Börja med de här kamerorna. Ja, de här kamerastängerna. Den här kamerastängen tycker jag faktiskt är väldigt bra. Du kommer upp lite högre med den här. Och just att du har kulleder. Du har 2 kulleder här uppe och en här nere. Och då gör det att du får lite olika vridmoment på den. Så du kan ställa in kameran hur du vill ha den. Och det är ganska enkelt att göra. Du skruvar ju upp armen så den fungerar och sen ställer du in den. Så här har du ju en väldigt bra variant för att just kunna få din filmning i lite andra unika vinklar än om du har det på bröstet eller på några andra vanliga fästa. Så det här tycker jag är lite roligt för du kan ju också vinkla ut den så pass rejält ända här nerifrån. Så du kan ju vinkla ner den om du vill filma. Ja, just det, när man släpper tillbaka. Ja, när du ska landa fisken i hoven eller när du ska släppa tillbaka den kan du få en väldigt häftig vinkel jämfört med vattenytan. Det tycker jag är en häftig grej. Det har jag inte tänkt på, det var ju bra. Ja. Och så gjorde vi så att jag har ju satt en kula bak där och så har jag satt den fram. Så jag kan ju flytta den där armen. Ja, och det är det som är också för att köpa en kula, det är ju inte så många kronor att köpa. Men köpa ett helt fäste blir ju många kronor. Ja. Så att vill man bygga mycket RAM med sin båt så är det ju bra. Och just som du hade din båt var ju grymt med de här skenorna som sitter. Just det, det var inbyggt på båten. Ja. Så jag behövde bara öppna upp så jag kunde skjuta på dem där. Och då kan du bygga på hur mycket kulor som helst egentligen. Ja. Eller hur lite. Så det tyckte jag var riktigt bra i din båt faktiskt. Sen har vi spöhållarna som är otroligt smidiga. Samma där, har ju kulleder så du kan då justera dem hur du vill ha dem. Fördelen med den här spöhållaren det är ju att du har mothugg på köpet. Nu glömde ju vi att ta med oss ett spö. Ja, det var ju faktiskt mindre bra. Fast vi sa att vi skulle göra det i alla fall. Tanken var ju bra i alla fall. Och där har du ju just det här att du kan få in den. Men de flesta andra så måste du ju slacka linan för att få ut spöna. Här har du, eftersom den sitter i den här, så trycker du ner den. Vilket gör att den vippar upp och du får mothugget med på köpet. Sen, hur då? Hur funkar det med det? Du har ju rullen här som ligger. Och då sitter ju rullen här under. Och då klickar du upp den. För att få ut den så måste du göra den här rörelsen för att få ut den här igenom. Ja, just det. Och då klickar du upp den och när du gör det så får du mothugget direkt. Så du slackar aldrig linan någon gång. Smart. Så då minskar ju risken för att tappa fisken. För linan är hela tiden stram liksom. Och det var enkelt att låsa det. Ja. Säkra spöet sådär. Ja, säkra ju spöet väldigt enkelt. Ja, men sen har vi det här betesbordet som jag tycker är suveränt bra. Just enkelt och smidigt. Du kan liksom fästa dina tänger väldigt enkelt och ha med överallt. Här har du någonting. Du har magneter här. Okej. Som är väldigt bra när man har lösa beten. Du kanske har en liten tänger som ligger löst som fäster ju väldigt fint. Ja, just det. Gör den. Nu låter det som att inte jag vet det här, men jag har ju använt det här på skotern hela vintern och det har ju varit klockrent. Ja, och det är ju också, det vet jag ju när vi installerade det på din isfiskepulka. Så det här har ju du flyttat över. Ja. Det har du gjort. Precis. Och sen har du då en tappning här för att kunna tömma ut vatten om det kommer. Just det, som nu då. Ja, så det är jättebra. Och sen har du här på sidorna så finns det en lös ramkula du kan köpa till. Om du då vill sätta en kula här med en liten arm och en telefonhållare eller något annat du vill bygga på. Just det. Så det går ju att bygga på mer ram på den här så att säga. Så det är lite så investering kan man säga. Ja, det är en investering och sen tycker jag det är smart just för att allt egentligen det vi går igenom idag
flyttar ju du över på din fiskepulka på Ja, eller som telefonhållaren här. Ja. Den har ju jag i bilen normalt. Ja, och där har du en telefonhållare då. Som är med trådlös laddning, vattentät. Så den här är ju suveränt att ha på sjön. Behöver inte oroa sig för själva laddningen. Enkel enhandsfattning. Ja, det är klockrent. Bara man har sett det där en gång hur det där funkar, då vet man. Men jag ser alla andra som stoppar i telefon, de försöker lyfta. Jag bara, nej men skjut i den bara. Ja, det är bara att slida i den. Ja. Väldigt enkelt och smidigt. Och den sitter riktigt bra. Ja. Sen finns det möjlighet, om inte man har så smart som du har i din båt, så har du möjligheten att kunna fästa sådana här skenor. Frex-skenor. Ja. Och det funkar på samma princip, att du får in kulan här och sätter den åt håll. Ja. Och där finns olika längder. Så har du inte det här systemet som du har i båten så är det inga problem. Nej. Då går det ju... Och det var den där jag började med, och det var det vi hade i pulkan också. Ja. Så det går ju ändå så popnita eller om man möjligt att skruva med bultar och muttrar. Liksom. Ja. Så det är inga problem. Nej, och de där tål mycket mer än man tror faktiskt. Ja, det gör de. Otroligt bra. Det är någonting annat som går av före, det har jag provat. Ja. Det är det som jag körde lite kraftigt med den där skoten och det studsade i den där pulkan. Ja. Det är inte det där. Men då är det full garanti på knopparna, vet inte så? Ja, vi har ju livstidsgaranti på det. Limited lifetime warranty som det heter. Men man kan säga att det är livstidsgaranti. Det är ju så få gånger det händer någonting med produkten. Liksom. Ja. Och sen har du ju då för ekolådor. Finns olika. Du har ju den universala. Ja. Och det är ju lika där. Fungerar ju på samma sätt. Med kullederna och armarna. Så du kan då ställa in utifrån hur du sitter. Om du vill ha en låg montering eller lite högre. Och det är också bra när du fiskar och står upp. Då kanske du vill kunna höja upp den så du inte behöver sitta och... Alltså den här placeringen blev mycket bättre än jag trodde faktiskt. För att när jag sitter och kör, då här bak då vinklar den lite bakåt så ser jag. Men har jag den som den är typ nu, eller lite mer framåt, då ser jag de som är fram och fiskar också. Så jag tycker det är sjukt smidigt att man bara kan justera så enkelt. Ja, och det du kör egentligen är ju 2 storlekar på kulorna. Det är ju våran B-storlek för de här mindre enheterna som telefonhållare. Och sen har du ju C-storleken för ekolod och spöhållare där det blir lite mer påfrestningar. Liksom. Ja. Så det är egentligen det du kör med. Sen har vi en som är bakom dig här. Ja, just det, den där tror man är dyr, men det är den faktiskt inte. Den är faktiskt inte. Jag tror den ligger på styvt 250 kronor ungefär. Och det är en hållare för hov. Och den är också otroligt enkel. Nu säkrade jag den där fall det skulle hoppa av när jag åker bil eller båt. Ja, för det blir lite mer när man åker bil. Och sen, det enda du gör är ju bara att trycka till den. Sitter den där. Och så har jag gjort, nu orkar jag inte fälla ut den där, men man kan fälla ut den så att hoven ligger liksom bakom. Ja. Så den här tycker jag ju, den här använder jag själv faktiskt när jag fiskar en hel del. För oftast är det man har hoven och du vet, den ligger ju där definitivt den inte ska vara. Ja, hela tiden. Så det här är ett enkelt sätt att säkra upp den på liksom. Och sen tyckte det var bra med den där att man kunde säkra med en rem där, för det var ju en klyka där. Jag antar att det var det var till för. Ja, och det är ju också så att det är som du säger med transporter, det med bil och man är ute på grusvägar och det guppar och far. Då behöver du inte hålla på och fundera att du måste hela tiden plocka av den. Nej. För att vara orolig. Som du har gjort här, jag menar, det ska bra mycket till. Ja, och då märker jag väl det så. Ja, Sen har vi en grej till, Ja, det har ju varit populärt. Jag vet att ni har gjort lite förändringar med det där, va? Ja, förut var det ju så att det var en skruvbas eller som du har till skenan för er motorfäste vid transport. Liksom. Men sen har vi faktiskt tagit fram, min nya kollega Ulf har spånat på det här och tog fram en då med tuffklon i båda ändarna istället. Jo, sådana fick jag ju med. Ja, precis. För att slippa hålla på och skruva i båtarna. För att kunna sätta runt rör, relingen eller liknande. Liksom. Så den har faktiskt blivit populär nu den här sommaren. Den har gått väldigt mycket faktiskt. Och de använder, alltså jag har 3 stycken på skotern. Ja. Alltså i botten där är det bara att klämma på där så kan jag sätta isborren eller vad jag vill där. Ja. Nej, de klorna, just klorna använder jag ju själv också till allt egentligen. För att montera telefonen på fyrhjulingen, snöskoter, cykel. Jag har den när jag är i husvagnen. För jag fäster den uppe på olika ställen i husvagnen till surfplattan eller kolla på film på husvagn. Alltså det är you name it. Jag har den i vardagsrummet. Jag är lite lat och när jag sitter med surfplattan kan jag sätta den och klämma fast den vid bordet. Ja, just det. Den går ju att använda till så mycket den basen. Liksom. Och gör så att motorn blir lite stabil då. Ja, den håller ju liksom så att inte den ligger och slår så hemskt när du är ute och kör. Precis.
Så att, nej, men det var väl egentligen det vi hade att visa på den här båten idag. Kanon, Det är tack. lite kul.